Om du är ny här på kanalen så heter vi Kajsa och Ali. För några månader sedan så sålde vi allt vi ägde och beslutade oss för att bygga om den här bussen till vårt hem. Så vi lämnade vårt liv i Sverige och har sedan dess kört hela vägen ner till Mellanöstern. Välkomna till Mosul. Här har människor bott i över 7000 år. Det är helt sjukt. Det är helt galet. Vi är ju i civilisationens vagga. Det är så jävla coolt. Men det är också en stad fylld med väldigt mycket tragedi och trauma efter att ISIS kom 2014 och bara totalt förstörde hela staden. Staden är på återbyggnad och det bor jättemycket människor här fortfarande idag. Det känns sjukt att vara här. Ja, alltså vi såg ju också precis parkerade på liksom en parkering där det är byggnader liksom i bakgrunden där det är helt totalt förstört. Det är väldigt påtagligt att vara här. Man märker också hur mycket hopp det finns här. Ja, det finns verkligen mycket hopp. Vi körde förbi igår moskén och man såg hur det håller på att återuppbyggas. Härifrån kan man också se Tigrisfloden. Jag tror alla som har läst svenska historier vet vad Tigris är. Det är ingen flod som behöver introduktion alltså. Vi träffade en kille i parkeringen. Han sa att svarta leran har många använt för att bli av med hudproblem och hudsjukdomar genom att bara smörja på sig. Riktigt häftigt om det stämmer. Tänk att det har bott människor här i 10 000 år. Ja. Man lärde sig kontrollera vattnet här genom att bygga bevattningssystem och alltså så jävla sjukt, eller? Coolt. Det är mäktigt alltså. Det känns också som att det ligger typ så här någon sorts tystnad typ över staden på något sätt. Jag tror att kriget har gjort att folk är väldigt försiktiga och tysta. Alltså vi träffade ju två killar innan och så frågade jag om de bodde i Mosul och då sa de så här att ja, vi bor här, och han sa typ att det är så här väldigt jobbigt att bo här och vara här för att man blir dagligen påmind om typ så här traumat och typ alla minnen liksom från kriget, och man ville bara typ krama honom. Det kändes så att konstant leva i det hela tiden, så här, att se alla ruiner och alla veta liksom att ens nära och kära liksom. Även så att när man kör runt i de här städerna och ska parkera så måste man prata med folk som är här så att de vet vilken som har parkerat och inte bara ställer sig, för folk är fortfarande väldigt oroliga. Men bara man pratar med poliser och vakter och lokala befolkningen så är det lugnt. Där längre ut är moskén som förstördes av kriget. De håller ju på att återuppbygga den. Ska vi åka dit nu? Ja, den ser riktigt maxad ut. Nu är vi på väg till Al-Hadba, den här moskén som ISIS utropade kalifatet i.
Good! Fy fan vad gulliga de var. Det bästa brödet i hela världen. Irakiskt bröd. Alltså det här med smör på. Ska vi köra eller? Ja. Vi står just nu vid The Grand Mosque. Visste du att den här moskén började Saddam Hussein bygga Nej. på 80-talet? Nej. Den byggdes aldrig färdig för att kriget startade i Irak och sen så kom ju ISIS hit och sådär. Den blev ju aldrig färdigbyggd. Den fick ju lite så här tryckskador och sånt av typ bomber och så. Men de håller fortfarande på att bygga den och den ser så cool ut för som du sa, det är bara så här bubblor typ. Ja. Den är jättecool. Ja, jätteunik moské. Verkligen. Men nu är planen att vi ska lämna Mosul och köra vidare mot Samara. Det är typ en liten körning. Det kommer nog ta lite tid att köra för det är ju lite checkpoints och sånt. Ja. Det ska bli skönt att lämna kylan för när vi körde in i irakiska Kurdistan så möttes vi av snö och typ minusgrader. Så att vi har frysit väldigt mycket men nu är solen här och nu ska vi köra ännu mer så att det blir ännu varmare. Men nu drar vi till Samara. Let's go. Efter typ 10 checkpoints har vi i alla fall lyckats ta oss till Samara. Och nu ska vi till Malwiya-moskén som har den här kända minareten som är som liksom en snurra typ. Wow, vad cool! Och alltså vi fick bästa vädret för nu håller solen på att gå ner så himlen kommer att bli helt magisk. Alltså jag tycker typ att solnedgångarna närmare ekvatorn är typ mer magiska. Jag vet inte om det är typ att hela himlen glöder eller vad det är, men jag vet inte, solnedgångarna i Sverige blir liksom inte lika magiska bara. Jag vet inte varför. Det verkar vara stängt. Helt stängt. So close but still so far away. Ali frågade typ checkpointen där borta. Sa att jag skulle ropa, men då kanske de har åkt då. Men är detta enda ingången eller? Han sa ja. Jag fick se den i alla fall. Ja, alltså det viktigaste är att vi ser den. Ser ni den? Men jag tycker vi åker och käka falafel. Min mamma har ju ringt ett par gånger och sagt att jag har middag färdigt till er, ni måste komma idag. Då kör vi till Bagdad. Det har faktiskt gått några dagar nu som vi filmade sist.
För att vi har bara fokuserat på att umgås med Alis familj och vara helt närvarande. Just nu står vi parkerade precis utanför Alis föräldrars hus, hans barndomshem. Det går typ inte riktigt förklara hur fint det är att vara här. För det känns som att jag typ har fått en pusselbit typ till Alis liv och den han är som person. Träffa hans mamma och hans pappa och hans syskon och hans familj och släkt och vänner. Alltså det har varit magiska dagar verkligen. Men vi kommer från olika kulturer och jag var så nervös. Men alla har verkligen så här bara tagit in mig i familjen. Så fina och givmilda och de bara ger och ger och ger. Det känns som att jag typ alltid har varit en av dem. Det är så fint och... Förutom att träffa hans familj så har vi också utforskat Bagdad lite. Vi har varit på en gata som heter Al-Mutanabbi. See, the world is getting better now. Feel the change is coming on my way. Keeping hope as higher as I can. Moving on, embracing destiny. Carry on, despite all my past. Into tomorrow's bright and shiny days. I västvärlden så funkar det så att man kan låna från bibliotek för att böcker är dyra, medan andra länder i Mellanöstern så böcker så billiga att det inte är värt att låna ut. Det kostar typ 10 spänn. Dyrare att åka taxi hit och låna, istället så köper man bara boken. Jag fick en bok! Mutanabbi, personen som fick gatan kallad efter. Han var känd efter att säga vissa meningar, som exempel, jag håller på att öva på meningen. Han sa, "Ana alladhi andar al-a'ma ila adabi." Alltså han fick blinda människor att se hur respektfull han var. Han var ett exempel på hur folk ska vara mot varandra. Vi ska åka båt över Tigris! Jag är så taggad. Var det gott alla dina tallrikar? Nice to meet you. Al-Mutanabbi är ju en historisk gata där poeter och författare liksom har samlats i typ årtionden och så här filosoferat och diskuterat böcker. Och det var en väldigt speciell plats att åka till. Det äldsta kaféet i Bagdad ligger också här. Vi var där med Alis bror och hans fru. Och det var en så mysig dag att bara gå runt i Bagdad och bara så här, se människor göra sina liksom vardagssysslor. Det är en av mina favoritgrejer, att bara gå runt på gatan och bara se hur människor lever sina liv liksom. Det är faktiskt många som har skrivit till mig på Instagram och frågat mig typ hur det känns att vara här och typ om jag har känt mig trygg och typ som kvinna och sådär. Jag har inte känt mig otrygg en enda gång. Man hör ju så himla mycket när man åker hit. Fördomar, varningar och bilder liksom som inte riktigt stämmer. För mig har Irak känts väldigt tryggt och jag har inte en enda gång känt mig osäker eller otrygg. Människor tar hand om varandra här på ett sätt som är liksom, jag har typ aldrig sett något liknande. De bara ger och ger och ger. De har haft en väldigt tung historia, de har haft det väldigt jobbigt här. Men de har alltid rest sig för att de har haft varandra och bara liksom så här hjälpt varandra hela tiden. Det finns någon motståndskraft hos det irakiska folket som är så imponerande liksom. Och de är alltid så glada och nyfikna och så här. Det är min uppfattning av Irak och irakier liksom.
Men efter några dagar nu i Bagdad, nu är det dags att lämna staden för den här gången. Imorgon ska vi köra söderut och vi ska åka till ett av de ställena som jag har sett fram mest emot på hela den här resan. Det är ett ställe som inte jättemånga människor vet om ens existerar. Nämligen Iraks våtmarker. Och det ska bli så häftigt att se. Så det får ni absolut inte missa. Jag tycker sånt är läskigt alltså. Alltså det var helt sjukt. Det var verkligen som att komma typ rakt in i typ en naturdokumentär. Shit vad coolt! Jag var nära, så här nära på att förlora ett öga.